Hej tittare och välkommen till en videorecension av tv-spelet NHL06 till PlayStation 2. Det släpptes 2005 och släpptes även till PC, Xbox och GameCube. Spelet är identiskt lik föregången NHL05 med några förändringar tillagda i NHL06. Spelet har förändrat grafik, spelaren kan redigera om spelarnas egenskaper och utrustning, vilket är samma sätt som man skapar en egen spelare. Det finns en spelbar version av NHL Hockey 94 som finns enbart i versionen till PlayStation 2. Ett nytt spelarläge där man kan spela turnering där laget som vinner turneringen tar emot priset som är spelutvecklarens egen pokal. Och man kan för första gången ha svenska kommentatorer med Arne Hegerfors och Anders Parmström i matcherna. De finns med i nästan alla versioner av spelserien och fanns med senast i NHL 09. Det är två mot en. Med ett direkt skott från sidan. Han gör mål. Det är 1-0. Den upplagan är i min åsikt bättre än föregången NHL-svem, eftersom man kan ha svenska kommentatorer som inte har funnits förut. I tidigare spel presenterade Arne Ingfors om vilka lag möts och lämnar sedan över till nordamerikanska kommentatorer. Arne låter överdriven när han säger olika repliker, men det är roligt att lyssna på tycker jag. Enligt intervjuet tog det 3 veckor för kommentatorer att utföra arbetet och spelade in cirka 100 000 ord. Snappas upp av Vancouver. Sköt hårt från tekningscirkeln. Brodeur gör en briljant räddning. Styrdes undan av Theodor. Nummer 40. Han är i anfallszon. Enormt skott. Han gör mål. Det är 1-1. Till Conroy. Han är i anfallszon. Snabbt skott. Räddad av Di Pietro. Chatan. Han bryter. Frolov. Kanonskott. Di Pietro sätter stopp för honom. Annat som är bra är spelbara versionen NHL Hockey 4 som jag minns när jag spelade spelet Sega Mega Drive från fritidsgård under 90-talet, vilket är väldigt nostalgiskt tycker jag. Spelet har några bra låtar som Red Flag, Down in the Pass och Do What You Want. NHL 06 får betyget 4 av 5. Det var allt och tack för att ni tittade.